Veckans podd den gästas av entreprenören, investeraren Jon Strand. Han började i Jehovans vittne, bröt sig loss, startade företag, har gjort sig en hacka längs med vägen. Det här blev ett intressant samtal om både företagande och vad betyder egentligen pengar? Nu tycker jag vi tar och kör igång. Jon, du har ju byggt bolag, du har sålt bolag och du investerar i bolag. Och Det kommer vi prata en del om, Framförallt kanske Strands eh, AB som är ju Fordonsbelysning, har ditt efternamn då. Och, och hur länge drev du det? startades 2002, så får du räkna själv. Ja, det ja. Är, ja, snabb matematik då, men typ 19 år. Liksom 19 år? Det beror på när du sålde det. Bolaget såldes nu, eh, vid ja. årsskiftet. Eh, men sanningen att säga så var jag inte aktiv som CO eller VD de sista tre åren. Jag har inte okay. varit det. Okay. Och Du är ju lite aktiv då för, i bolaget som köpte upp eh, Strands. Ja. Ett finskt bolag. Ett finländskt eh, börsbolag som heter Relays eh, som äger ett antal bolag i, i vår bransch. Alltifrån belysning då för både tunga och lätta fordon, och eh, reservdelssidan. Eh, jag, jag vi kommer säkert komma in lite på företagandet och vad det var som fick in dig. Men jag tänker att vi kan backa bandet hela vägen till början. för Du har en ganska intressant historia. Du föddes in i Jehovas vittneskulturen eller religionen, om man så vill men har sen brutit dig fri. Ja. Och Det är ju ganska ovanligt. Så här, själv Med dina ord, berätta. Vad, vad är reflektionerna från den tiden? Vad är ja, men I grund och botten, alla är väl medvetna om att det är ju, vad många betraktar som en sekt. Ja. Så att det är klart att det finns en, en, mycket nackdelar eh, med det, men det finns också fantastiska fördelar. Ja. Alltså, jag hade inte varit den personen jag är idag om jag inte hade växt upp som jag växt upp. Så att, eh, den frimodigheten och tala inför folk. Och alla, det Jehovas vittnen är mest kända för är väl att de knackar dörr. Ja. Ja, och det har jag gjort från det jag inte minns. Sen, det är klart att man blir frimodig och har inte svårt att stå inför folk. Eller, jag har stått på skandinavium. jag har stått på stora scener liksom tidigt i livet och hållit tal. Och, det här är ju de här fina sakerna, då, men vad var det som fick dig att känna att nej, det här är inte Ja, fina. men Det är väl framför allt en massa moraliska grejer som man inte ja. kan stå för. Så, så fort man uh, uh, blir större, från mitten på tonåren, någonstans. Liksom, när man börjar tänka själv på ett helt annat vis. Så uh, ja, Det är väl massvis med saker som man inte står för längre och inte nej. kan leva med. Liksom. Nej. Och Hur gör man för att bryta sig loss? från Det Det svåraste är inte att leva i det. för att Då är du liksom som i en community. Ja. Det svåraste är att bryta sig loss. för att uh, När du är med i den typen av sex, så kost, kosten är abnorm. Ja. Uh, du får lämna allting bakom dig. Liksom, så att Du säger hej då till uh, alla, alla du känner, alla vänner, alla, i mitt fall släktingar. Och, uh. ja. och Är det här människor som du än idag och inte har någon kontakt med? Överhuvudtaget inte. Nej, överhuvudtaget jag kan träffa dem på stan, och de hälsar inte på mig. Och det enda då är Jag har inte varit ond, Jag har inte gjort något, det är bara att jag delar inte deras gudstro. Nej. That's Nej. it. Det här är jättesvårt för mig att förstå. Alltså... Svårt för alla att förstå. Ja. Uh, men men uh, ja, jag vet inte. Man får ha respekt då för att de som tror på det, de tror på det. Men du valde ändå att liksom bryta dig fri, för att det här är inte för mig. Uh, var det liksom... Vad i det där gav dig drivkraften att bryta sig fri? För Det är ju en hög kostnad. som som du säger. Och har, det känns som att De där drivkrafterna har du haft med dig sen även i din entreprenöriella resa. Men Jag kände väl ganska tidigt i att jag hade en förmåga att stå inför folk jag hade en Jag förmåga att pitcha och sälja eh, någonting. Och det, det var tack vare... Det, och Jag började ju jobba så otroligt tidigt, jag började jobba när jag var 14-15 år, Alltså direkt efter, direkt efter högstadiet, ja. eh, med just sälj. Det visade sig att, oj, det här, jag, det här var jag grym på. Mycket bättre än många äldre eh, kollegor och det var ganska lätt att tjäna pengar. Eh, och Var du började sälja? Eh, inom dagligvaruhandeln. Eh, jag startade ja. mitt eh, första företag när jag var 15 år. Oj, eh, ja. så vi sålde... Saft och skorp, saft från härjunga sidor, och skorpor från Rättvik och ketchup och senap ner från Skåne. Och, och, och det och, var liksom äh, gårdsförsäljning som knackade dörr? Nej, absolut äh. inte. Utan då gick jag till Arbetsförmedlingen och mm. så hjälpte de mig att få in... I och med att jag var bara 15-16 år så kunde jag inte köra bil. <laughs> så fick jag in en praktikant där som eh, kunde köra runt mig och så sålde jag. Ja, oh, wow! Ja. Och, eh, var det liksom i bolagsform, eller var det mer ja, så där... Ja, ja. Ja. Strands Plusprodukter AB. Eller ja. <laughs> ja, det var nog inget AB, det var nog ett HB. Ja, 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 ja. Ja, Otroligt fascinerande historia. Lyckades du få lönsamhet? Tänkte du där och då på lönsamhet och så här, pengar ska tjänas in? Och... Ja, absolut. Det var full fokus på det. Ja. Vart, vart fick du de idéerna? Kommer kom de ifrån Jehovas? Eller Nej, jag skulle de? nog säga att om jag ska säga någonting, så var det var min, min pappa vi var ju med om en jädra klassresa själva där. Både klassresa tillvida att han gjorde karriär inom den sektorn, ja. men så gjorde han också karriär yrkesmässigt. Han gick från industriarbetare till... Sen visade det sig att han själv var ganska duktig på, på att sälja. Så han blev säljare och han gick från att vara industriarbetare till att bli vad medelsvensson. Ja. På bara ett par år skulle jag tro. Och den, jag, var till, jag var i exakt rätt ålder för att, fat, för att känna skillnaden. Mm. Eh, vi var hos, när jag var riktigt liten så kunde de åka till bönder omkring och köpa eh, mjölk i stora hinkar och det var halva grisar och det styckades hemma. Och bla bla, till att vi kunde köpa en ny Volvo och det var villa. Och det var, så det var en jädra skillnad. Liksom. Jag, och jag, fick, jag var liksom någonstans mellan sju och 12 år och fick känna på det. Inte ha de modernaste kläderna i, i skolan, utan de sunkigaste. Mamma var och köpte dem på bytingen, tror jag det hette, någon sån här second hand-grej. Ja. Till att man hade på den tiden råd att gå på JC och köpa några stentvättade jeans. Skulle man ha. Och, ja. Så det, Jag märkte och kände av skillnaden, så för mig betydde det mycket. Och var det de här materiella grejerna? Vad pengar, pengar förstod du då var en facilitator för att kunna få ut det här, att liksom få leva lite mer. Antar jag, eller? Blev pengar på något sätt symbol för det där? Eller var det mer bara att kunna självförverkliga? Jag, jag tror uppriktigt att det verkligen handlar om självförverklig, att självförverkliga. Liksom ja. Att få känna, inte pengarna i sig, utan att det är en skillnad på hur du uppfattas och hur du ja. blir bemött. Liksom. Ja. Då börjar du sälja, starta eget företag. Eh, det här kanske du sen mynnar ut i något annat bolag? eller hur såg karriärsresan fick, ut? Eh, long story short, fick ganska snabbt riktigt bra eh, säljjobb och var väl säkert en av Sveriges yngsta försäljningschefer när man var 19-20 år. Ja. Eh, och gjorde det väl vettigt hoppas jag. Eh, det får vi utgå ifrån. Ja, nu. det får vi utgå ifrån. Och Sen började jag på ett bolag i Göteborg eh, som jag faktiskt blev headhuntad till. Eh, och Då var jag inte gammal, jag var kanske 21, alltså. det är svårt att minnas exakt. nu. Men... Ja. Uh, och så småningom där så blev jag då försäljningschef och marknadschef uh, uh, där. Men det var ett fam familjeägt bolag som jag ändå var med och tog från ganska litet till hyggligt stort på fyra, fem år. Uh, men det var som sagt familjeägt. Det var två bröder uh, som ägde det. Uh, den ena hade åkt ganska tidigt till Chile och startat ett dotterbolag där. Men sen kom han tillbaka efter fyra, fem år. Och då, Två tuppar i en hönsgård men inte tre. <laughs> Så att då, det var egentligen i samband med det, tillsammans med eh, lite andra orsaker som gjorde att jag startade Strands. Jag hade idéer som de inte köpte. Ah, okay. Och, var det konkurrerande verksamheter? Där, Nej, egentligen eller? inte. De var mycket inom reservdelsbranschen för tunga fordon. Ja. Det som hade hänt då var ledtekniken, LED eller diodtekniken, den som är störst då, idag. Eh, att det hade kommit och jag trodde stenhårt på det. Att det här är eh, this is the future. Liksom, så att, eh. då, då, så att lite tillfällighet och liten knuff eh, gjorde att Strands AB grundades? Ja, det och att jag hade tillräckligt med pengar för att få igång det. Ja. Och det är ju en imponerande... Men jag var livrädd också, för att jag hade... Ja, om, det, om jag ska säga någonting jag är stolt över så är det väl det att när jag startade så hade jag en nyfödd jag en bebis hemma och en tvååring och vi hade köpt hus för två eller tre månader sedan. Tre månader sen mm. innan jag startade så att jag hade kniven mot strupen. Jag hade de pengarna som jag hade sparat ihop och de skulle räcka i ett och ett halvt, två år. Men ändå så fick du att säga att jag måste göra det. Vad var det som övertygade dig? För du hade du kunnat välja att bara fortsätta vara kvar och ta det. det kanske säkert. inte är så viktigt vad som övertygar mig utan det som är så viktigt till att det fungerar. Det tror jag uppriktigt, det tror jag sagt i någon tidigare det också. Det är just kniven mot strupen. Du har inget alternativ. Failure är, det finns inte, det existerar inte. Det tror jag är en otroligt viktig faktor. Den här mysfaktorn att starta och du vet du ska hänga sig med byxorna och livrunden. Jag, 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 jag tror verkligen inte på det. det. Det är ju väldigt intressant för det känns som att vi människor är lite vi är lite wired för att söka bekvämlighet. Vi vill ha trygghet, stabilitet. Vi vill må bra, vakna stabilt få vår kopp kaffe på morgonen känna att vi har någonstans att går till där vi känner oss behövda. Och när man rubbar lite på det där man, man är just liksom ha kniven mot strupen, det är då man kan tendera att göra de här nästan extraordinära insatserna, nästan super-human insatser och lyckas överkomma de här större hindren. Jag tror att det är som för äventyrare, att ja. alla är ju inte wired för, för att göra det, men samtidigt, så, alltså de som är äventyrare och klättrar på på berg och hoppa fallskärm. Så, så de gör ju det för att de känner att han lever ja. Ja. just då. Och Just under de perioderna när man tar de här gigantiska riskerna, alltså du, du kommer du aldrig vara mer alive än vad du är just då. Ja. Så någon form av adrenalingrej eh, delar man nog med... Nej, men så är det. Och sen De då som gör bara de här adrenalingrejerna hela tiden, de har ju utvecklat smått beroende för det. Men det, det jag var lite inne och resonerade kring var... För en del Upplever jag ändå lyckas kanske nå framgång i livet, vad nu framgång är för dem, utan att behöva ha den där kniven mot strupen. Men det kan ta lite längre tid. Jag upplever att den där kniven mot strupen kan göra att det går väldigt mycket fortare. Att man liksom tvingas anstränga sina sinnen lite mer. Eller, har du, tror du att det liksom... Kniven mot strupen inte... tror jag är jätteviktig. Och sen tror jag också... <laughs> Jag brukar skoja säga att Maran om de någonsin skrivs, ska heta Ur ångesten kommer resultaten. För jag tror ändå någon form av kalla det vad du vill, men typ världskomplex eller någonting sånt. Det krävs och behövs för att du ska nå den där extra edgen. Du ska gå lite längre än vad någon annan gör. Och Vad var det för ångest du kände då? Vad var det som fick dig att dig? just att bevisa sig. Jag hade lämnat en hel värld och jag skulle fan visa dem. Ja. Ursäkta att jag tror, men, ja, men jag det, skulle visa dem att jag, jag, det kommer att gå bra. Det var revanschlystenheten som visade att du ska göra ett namn. för dig själv. Det finns ja. många namn på det, men ja, absolut. Det är spännande vad drivkrafter kan göra med en människa. Frågan är sen då, hur har du bevarat dem? För Med tidens gång har du ju ändå nått framgång. Sen kan man alltid nå mer framgång och så vidare. Men jag menar, det här Strands har, har ju vuxit kraftigt under många år. Det är fordonsbelysning och ni är ju en av de bolagen i Europa inom liksom, den sektorn som växer starkast. Vi är inte en av dem. Det äh, är Europas absolut snabbast växande bolag inom fordonsbelysning. Ni är det absolut snabbast växande. Och jag menar, du sålde det för nä nästan 200 miljoner. Mm. Ungefär, någonting där omkring. Så att Och bolaget omsatte en 100 miljoner kanske, eller 200? du omsatte de väl 100... Mellan 150 och 175 ja, miljoner. Ja. Det, det är otroligt imponerande. Och Du har haft många milstolpar längs med vägen. över de här 18-19 åren. Hur har du bibehållit den där kniven mot strupen och ångesten? Det gör man inte. Så alltså den försvann någonstans längs ja, med men vägen. Det, är, alltså den, det är som vilken knivsäg som helst. Alltså den blir slöare och slöare ja. med, med åren. Eh, så är det ju absolut, utan tvekan. Men jag tror att det är än en gång för att jämföra med liksom att när du har klättrat upp på Kebnekaise eller Mount Everest. och du har gjort det, det är sällan de gör det fem gånger, utan de gör det en gång. Det. Eh, sen kanske man håller på med andra äventyr. Eh, du slutar ju liksom inte leva för att du har klättrat upp på berget. Eh, Nej, men... Den där ultra-edgen, ja. jag tror inte du orkar hålla igång den adrenalinkicken längre än på sin höjd kanske tio år eller någonting sånt. Ja. Och Då har du, du ändå stått ut länge. Ja. För det, är också, det kräver fan. Fantastiskt mycket jobb! Alltså, det, är ingen, det är ju ingen klyscha, utan det är verkligen inte långt ifrån 24 timmar om dygnet under många år, och det sliter. Men de då som inte når hela vägen, tror du att de har haft lite för mycket kniv mot strupen, lite för mycket ångest? Och liksom, in, De har bränt ljuset i båda ändarna och inte kunnat vila och återhämta. Jag tror att det är som allt annat, utav, det är en blandning. Utav, du, kan inte, du kan inte kategorisera och säga att det är en sak. Det finns sådana som precis som du säger har bränt ljuset i båda ändarna och de har verkligen försökt och de har slitit sitt ja. eh, hår. Liksom. Eh, och så finns det också då andra ut av skalan. De som, eh, tror att det är så lätt liksom. och inte riktigt förstått att nej, du kan inte gå upp sju på morgonen och vara på jobbet åtta och gå hem fem och sen tro att du ska vara, bli multimiljonär. Mm. Det funkar liksom inte. Det är, det är så otroligt mycket mer du måste ge, både i tid och, och energi och själ och hjärta och smärta och du får offra kanske lite familj. Och, ja. Jag bara försöker förstå hur man... För Det är långsiktigheten tänker jag, som är nyckeln, att kunna orka över längre tid. Strands blev ju inte så stort över två år, utan Nej. det blev över 19 år. Mm. Så att ha uthålligheten måste man nästan ha som en utgångstanke. Nu vet jag inte hur väl du tänkte där när du startade? Att det här jo, bli... men Uthålligheten är, är fantastiskt viktig, ja. särskilt om du jobbar med ditt eget kapital. Ja. Eh, för att, Jobbar du med andras kapital, som nu när jag är inne i investerings... Eh, och tittar på tittar eh, Startups och, och dylikt, de jobbar inte bara med sitt eget kapital. Men det gjorde vi. Vi jobbade med vårt eget kapital. Liksom. Vi inte, det fanns ingen möjlighet den enda möjligheten var att göra svarta siffror varje år. Alltså, ja. Vi har aldrig gjort ett år, inte ens år ett med röda siffror. Allt annat har varit en omöjlighet, ja. så länge du jobbar med egna pengar. Ja. Förstår, du, förstår du skillnaden? Absolut! Och Det är ju väldigt spännande jämförelse med dagens värld. Eh, nu är jag ju väldigt mycket och lyssnar mycket in i börssvängen, och det är många bolag som börsnoterar sig, tar in kapital, har inte gjort en vinst ever, och kanske existerat i 3-5 10-15 år snart och Det är tillväxt och det behövs nya pengar för att liksom fortsätta den där resan. Jag gillar ändå det här lite mer. Vi ska göra vinst, och sen får vi ta de pengarna och så får vi investera i någonting Man behöver varken gilla eller ogilla det andra. Jag är inte emot överhuvudtaget andra, för att vi hade inget annat alternativ. Ja, det, här, det skulle jag få ta in externt kapital, men då skulle jag lossa hela... Eh, inte hela, men delar av ja. makten. Jag tänkte, och det var jag inte beredd att göra. Men jag kan också förstå... Alltså, 100 procent förstå. Titta på Klarna, Kanonexempel, ja. eller Spotify... eller ja. eh, I övrigt inte jämföra mig med, med, med de bolagen. Men hade vi tagit in mycket kapital tidigare så hade vi ju ja. kanske varit i den storleken vi var när vi sålde efter fem år istället för att det tog 15. Det är klart att det hade gått mycket mycket fortare. Och det är bara att Titta på Klarna och, och Spotify nu. med liksom, att de växer ju, Det kostar pengar att växa så fort. Ja. Mm. Jag tänker att det hade kunnat gå på fem år. Men det är inte säkert att det, att det, hade, att det verkligen hade gjort det. För det jag menar, de Klarna och Spotify är exemplen som lyckades. Det finns jättemånga bolag som bara fortsätter då och behöver resa kapital och som aldrig än har lyckats eh, få den där Market Impact eller eh, få liksom ut den produkten eller tjänsten som de säljer. Så att Det är många som inte riktigt klarar av det, och så blir man fast i den här karusellen av att ägarna vill se resultat och du behöver ta in nya, nytt kapital. Förvisso, då har du kniven mot strupen där och du vet att kassan håller på att sina, då lyckas du med det här övermänskliga, att resa kapital igen. Men jag vet inte, jag imponeras bara av det här, lite mer långsamt, lite mer Fokus på rörelsens resultat, bygga vinster och sen använda det. Jag har också all respekt för de som faktiskt reser kapital och lyckas göra det snabbt. Men det, Men känns liksom, det är som, två olika typer ja. av företagsbyggen. Ja. För när, du, när du reser i den takten som bolag, vi pratar ju ändå väldigt goda tillväxttal varje år. Det är ju liksom mellan 10 och, och som idag upp mot 50% om året. Det är ett galna tillväxttal. Um. På strans. I år så i år så vi totalt exploderat, vi pratar 50-60% upp. På vilket? På Strands. Ja, ja. Ja. Eh, ja, det, för... det är ju en lång resa, och då är det inte bara så att du tjänar inte bara pengar på din exit, utan du tjänar pengar hela vägen. Ja. Så det är många år med aktieutdelningar och... Ja, men det, det är ju det jag gillar. Det, det är både lite mer sunt företagande och det är svarta siffror. och det, det finns en inbyggd långsiktighet i det. Sen, visst man kan göra det på många olika sätt, men... Ja, jag, bara, jag, jag imponeras av den här långsamma, lite mer fokus på lönsamhet över tid. Och det är snyggt jobbat. Tack. Men nu låter det som att när du investerar framöver, så kommer det inte nödvändigtvis vara det enda du söker efter, utan du, du kommer leta bolag i eh, liksom alla möjliga. Som jag sa tidigt, nu är det faktiskt tre år sedan, sedan jag var operativ eh, VD i, i, i Strands. Jag har haft en fantastisk egen produkt eh, i Strands, en kille som började hos mig när han var 19-20 år eh, och jobbade i nästan 10 år. jobbade sig hela vägen upp till, till vd så Han blev vd innan han fyllde 30 på, på Strands. har varit där i tre år nu och har gjort ett fantastiskt jobb och gör ett fantastiskt jobb. Eh, men det har gjort att jag har varit fri de sista tre åren eh, och kunnat satsa hjärnet på mitt eh, moderbolag som heter TMG AB, Tailor made global investment AB. Så att vi köper i bolag i både den här branschen som vi är i och branscher som är utanför. Det är alltid från fastighetsbolag till reklamföretag, ja. näthandels, e-handlare och även aktier, alltså aktieförvaltning också. Och nu då, sen jag sålde Strand, så gör jag ungefär samma sak som privatperson också. Ja. Men jag är 100% ägare till TMG AB. Och vad är syftet? Vad vill du åstadkomma där? Är det för att investera? Menar, dels, att, dels måste var... jag ju investera ja. förmögenhet på ett vettigt vis. Liksom, som du vet idag så får du inte en spänn när du på banken. Nej, men men hade... sen är det också otroligt roligt. Ja. Men menar, du hade ju kunnat ligga på stranden och sippa pina coladas ja, in då, eternity. Då hade man väl dött tidigt, skulle jag tro. <laughs> Ja förmodligen ja. om du gör det varje dag, så ja. jag, jag, det är absolut ingen rekommendation. Men jag bara så här, har, har den tanken slagit dig? Att du hade lika väl kunnat bara checka ut och spela golf? Ja, eh, men det, tror du, det, det, det har väl slått alla människor. Men så provar du det en, en vecka och då... Nej, då börjar det klia hela kroppen och du måste göra någonting. Jag tror alla måste ha något purpose, något syfte. Man vill känna sig duktig och behövd. Ja. Det jag finns... tror jag inte är unikt. Men det finns ju en eh, lite sådär, rörelse, en, en movement, idag som kallas för det här FIRE. Alltså Financial Independence Retire Early. Och det ofta handlar det om att man sparar jättemycket, Sparar kanske framförallt i unga ålder. lever med en 70 80, 90 i sparkvot av sin inkomst för att sen ganska tidigt kunna gå i pension. Det låter som en Aftonbladet-artikel. Det finns jättemånga såna. Och många, för många är det där verkligen där en life calling. Jag personligen själv har lite svårt att se eller liksom befinna mig i det. För att jag liksom tenderar att tänka lite som det, kanske att Jag, vet inte om jag vill inte bara sitta still och ta det lugnt. Utan Jag, jag vill ha någonting att göra. hela tiden. Ha... Om du inte har någon att ta hänsyn till så står du var och en fritt och, och väljer sin, ja. sitt välja. Men som jag, jag har haft fru... Och tre barn. Jag kan inte helt fritt välja hur jag vill leva. Och jag skulle ha svårt att tänka mig att de hade velat leva den livsstilen. Det, det tror jag. Okej, okay, men uh, jag tror inte att de hade gillat stranden? På... Nah, men det du säger, alltså, kosten för det är då, att inte leva överhuvudtaget ja. nästan i, i 10-20 år. Det tror jag inte de hade velat vara med Nej. Nej, det är det som man om. och liksom. Ja, precis. Uh, ha, ha egna hönor och värpa ja. ägg. Ja. Men kör du. Ja, tack, tack, tack. Nej, jag, jag har inte... Jag tycker att det där är jättespännande. Och Jag har haft några gäster som är verkligen i den där världen. Och Det är otroligt intressant. Och Det jag mest fascineras över är ju att vi alla människor, vi har vår egna resa att göra. Och man får, Det liksom står var och en att välja vilken resa man vill göra. Vill jag starta företag, så går det. Alltså se till se Sätt dig i rätt förutsättningar så inte att du måste säga upp liv och vänner för att ha kniven mot strupen för att starta företag. Men i alla fall, hoppa ut ur det bekväma. För Det tror jag det var en av dina framgångsfaktorer, att du hade kniven mot strupen. Som ja, jag håller verkligen med, dig för att jag, tror att det är de, eller jag tror att det är en väldigt viktig sak i livet. Man ska vara väldigt försiktig och råda folk i hur de ska investera sina pengar. Man ska vara lika försiktig med att råda folk hur de ska leva sina liv. För att det är verkligen upp till var och en. Ja. Och så den där gamla, nu låter jag som jag är hundra år, men var och en är salig på sin tro. Liksom. Låt dem vara bara. Ja. Är, är du lycklig och glad med, med, med att leva på en gård med höns, så gör det. Och vill du leva jetset-liv i Stockholms innerstad, så gör det. Ja. Bara du är lycklig. Och Vill du även leva i Jehovas vittne då? Om jag vill det nu? Nej, men jag menar, du, det är ett intressant uttryck för dig som kommer ifrån Jehovas vittne. Att en av sina... Det är väl det som är kanske det mest frustrerande, att eh, jag kan tycka det och min familj kan tycka det. Att ja, men ni får tro vad ni vill, det är verkligen helt okej okay med, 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 med oss. Men ja. problemet är att de inte tycker tvärtom. Nej. Du får inte tro vad du vill. Nej, utan Du måste tillhöra den här... Ja, antingen är du med, eller så är du det är lite George Bush, antingen är du med eller så är du emot. Ah, Okej, okay. ja, och då blir det lite problematiskt. Då blir det problematiskt, när ja. inte båda är lika förstående. Ja. Eh, äh, men, otroligt intressant att bara höra hur du resonerar. Jag, jag skulle vilja sådär, kolla lite med dig, vad betyder pengar? För att, Som för alla andra, en absolut frihet. Eh, ja. gör det absolut. På vilket sätt betyder det frihet? Ja. Du kan köpa vad du vill, du kan göra vad du vill. Kanske inte köpa vad man vill, men man kan välja att leva sitt liv i stort ja. sett som man vill. Okej, okay, jag kanske eh, inte kan köpa det största jetplanet och flyga det varje dag, men jag kan leva ett liv som är få ja. eh, och Jag kan också leva ett liv som inte behöver kosta en massa pengar, men det är jag som väljer. Ja. Det är valfriheten, liksom. det är frihet. Mm. Och är du mer fri idag än vad du var när du var 20 år? Ja, absolut är det. Och det är delvis på grund av pengarna, eller kan det vara delvis också vad du har byggt ditt liv till? Är det pengarna som har varit facilitatorn, eller är det ditt driv? Det är ju, pengarna är absolut en del av det. och sen Jag menar jag har ju under tiden också byggt, en, en eh, tillsammans med min dåvarande fru, byggt en, en familj. Liksom. Det är klart att, och nu är de stora, mina barn. Så att, eh, det är klart att jag är mer fri idag än, än vad jag var då. Ja. Jag har inte samma ansvar längre. Nej. Nej, men det är så intressant att höra vad... För pengar betyder ju också så otroligt mycket. Uh, är, är mer pengar, frihet har vi sagt, men det, ger det lycka? Nej. Det finns en miljon undersökningar på och typ alla visar ungefär samma sak. Det finns en viss nivå du ska, ja. ska upp till och efter det spelar det ingen roll. Och det kan jag verkligen säga att jag har upplevt. Jag kanske blev ekonomiskt oberoende för, i svenska mått för tio år sedan. Någonting sånt. Och var det då du blev lyckligast? eller vilken nivå var Det, du blev ja, men det, det är väl ungefär där. Liksom. Eller strax ja. innan, när där du, liksom, du känner att du har det inom räckhåll. Men efter det, så vad, vad, vad ska du göra? Du kan inte, du kan, ska du äta eller eller Ska du flyga helikopter ihjäl, eller vad Ska du resa igen? Vad ska du göra? Liksom? Ja. Lyckligheten gick ner lite så att säga. Det här med att eh, ha någonting att sträva mot eller den här drömmen så att man säga. Man kanske inte ens ska benämna det med lycka utan tillfreds ja, man tillfreds. blir tillfreds tror jag. Mm. Ingen gång kring mig är lycklig hela tiden, men man kan vara tillfreds med sitt liv tror jag. För mig ja precis. För mig är ju till, tillfreds är ju den här djupare delen. Lycka kan ju komma i en 100 kronors flaska vin. Ja, och i små men, ögonblick tror jag. Och i små ja men det jag menar. Alltså flaska vin kan ge dig en viss lycka. Alla håller inte med om det, men alltså de flesta kan hålla med om? I agree. Ja. <laughs> men tillfreds ja, det är någonting lite djupare. Och Måste man ha pengar för att vara tillfreds? Alltså man kan ha det minimala. Nej, det tror jag, jag absolut inte. Ungefär som vi sa innan, man kan välja helt olika livsstilar. Som, du, som ja. vi sa innan. Man kan bo på landet och uh, vara tillfreds. Men man är ska... Inte bara att du är skapt och du har DNA, men du har också miljöer runt dig. Du, du har blivit formad som en viss person och har du väl blivit det så, så är du det. Och det kostar en. Det behöver inte vara pengar, utan det kostar otroligt mycket energi att omdana någon till att bli någon annan. Så att, liksom, har Du det här, du frågar om bakgrunden. Ja, jag har lite mindre världskomplex och jag har lite att be bevisa. Ja, om du har det, då så vad har det här min väg till lycka? Liksom, eller till, att hamna i någon form av status som ändå är tillfreds. Ja. Förstår du? Ja, Absolut. Jätte, jättefascinerande. Bå, eh... När vi ändå inne och pratar om pengar, och så där. det är inte jättesvenskt. Att kunna få sitta och prata om pengar. Har du upplevt det? Att det är lite... Oh ja, verkligen. Att, för nu, nu pratar jag ändå om ekonomisk oberoende. Och så där. Det är många som svenskar som blir lite så. Oh, han ska hålla på och skryta den där. Alltså. Mm. Va, hur, hur har du hanterat då? Lite du... grann hade man ju... Alltså, innan, eh, innan... Min lilla koncern har ju ägt eh, sju, åtta bolag, eh, förutom då aktieinvesteringar. Ja. Men i Sverige så är det faktiskt så att ingenting är, det är väldigt lite som är publikt, eller som behöver visas. Men nu var det ett finländskt börsbolag som köpte mitt största bolag i koncernen, Strands. Ja. Och i Finland så är det offentligt. Du måste visa köpeskillnader. Så att jag kände liksom att efter det... Jag tyckte det var lite jobbigt först, men efter det så kände jag att ja, det är offentligt. Så jag, har inget, jag har inget val. Jag, kan liksom inte, jag kommer liksom inte undan det. Ja, precis. Det var ju så jag visste att det var ungefär 200 miljoner. De, de, det är ju ett börsbolag, så de har ju skickat ett pressmeddelande. Det här är vad vi har betalt för det här bolaget. Ja, det var ju den estimerade eh, ah, okay, ja. köpeskillingen, alltså vad de uppskattade den till. Men sen var ju det avhängt då på bokslutet 2020. Ja. Och nu blev bokslutet på 2020 väldigt mycket bättre än, än, eh, okay. än, <laughs> än vad det estimerade var. Plus att jag delvis fick eh, betalt i... Relays I, I Relays eh, aktier, och jag kan säga att när jag fick betalt för Relays aktien så fick jag det på kursen 10,04 euro. Men den står i 60 tror jag, innan. en timme innan vi gick in här. så. På bara några månader så pratade vi 150% upp, så att jag har, det blev några hundra ja. miljoner. Mm. Det är helt okej okay. ja. <laughs> utväxling. Oh. Uh, oh, okay, så där någonstans insåg du att oh, det här är publik information. Man kan inte veta exakt då vad, vad du har för hur mycket pengar, men ja, man, man kan ändå då räkna ut att det finns pengar. Men samt, samtidigt ja. så är det inte så att, att det är så lätt att svara på heller. För det är som mitt moderbolag som äger de här andra bolagen som inte är börsnoterade. De är lätta att mäta liksom, vad den står i aktiekursen just den dagen. Men vad är min reklambyrå värd? Jag, jag, jag äger 50% utav eh, Skandinaviens största näthandlare inom bilstyling. Mm. Det är väldigt svårt att sätta ett värde på det förrän någon kommer och säger att vi ska köpa det. Ungefär som på Strands, om du har frågat mig för två år sedan vad är det värt. Ja, det, ligger ju, det ligger verkligen i, i betraktarens, köparens och marknadens ja. öga. Liksom. Men vad är, det, vad är det för dig värt? Jag säger inte att, vad, vad är prislappen på bolaget, men varför äger du dem? Varför... Eh... De bolagen som äger nu. Ja, och Är det fler sådana du letar efter? Är det, liksom, äger de för kassaflödet? Nej, men jag, Eller, jag känner att jag lär mig så mycket. Hela tiden. De bolag som inte är noterade, nej, de känner jag för. Och Det finns oftast en historia med varför jag äger dem. kan vara ägaren eller att jag själv hade ett behov utav just det bolaget i min koncern just då. Det finns alltid en historia med det. När det gäller börsbolagen så har jag, jag är jag som alla andra. Jag är väldigt försiktig med att berätta. Jag skulle kunna berätta vilka jag äger. Det kan jag göra om du vill, men, men inte varför. Nej, och vi behöver inte... Alltså det är ju noterade bolag antar jag. och Är du, är du storägare? Eller är du... Nej, Nej. Inte, inte de noterade eh, bolagen. Det som är mest spännande just nu är ju eh, de här olika techbolagen här uppe i Stockholm, ja. eh, som jag är på väg in i. På väg in i? Mm, det, är oh, det låter väldigt spännande. Men det är också onoterat då, antar jag? Ja, ja. fast de, är ju inte helt, de är ju, behöver ju inte vara helt okända för det. Nej, och, så du kan berätta ändå? Jag skulle kunna berätta i alla fall om Wall Street. Uh... Wall Street Tech, det ja. han, Tech, via ja. ja. Och Det har jag fått hjälp med. Eh, ifrån, eh, jag har fått mycket hjälp från vår eh, eh, förra finansminister Anders Borg. Ja. Eh, han har hjälpt mig eh, vägen in på många ställen, som jag från en liten enkel entreprenör från Göteborg aldrig kommit in på utan hjälp från honom. Eh, så att mm. jag är glad och tacksam över. Kontakter hjälper en del om andra ord? Ja. ja, det är ju undeniable så att det är så. Ja. Men, men så Det här bolaget är ju ett bolag du kommer att investera i, då och det är lite fler sådana typer av investeringar som du är sugna på att göra framöver? Ja, ja. det I alla fall med delar av... Det resonerar ju verkligen... Det ska man göra överhuvudtaget när det gäller börs, börsen, och att det är pengar du ska ha råd att förlora. Ja. Men när vi pratar gå in i startupbolag och techbolag, då, då är det på riktigt ja. så. Du måste kunna förlora de pengarna. Jag mm. tror att det var Anders som sa det, liksom att köper du tio sådana bolag så har du en viss del som kommer gå åt skogen och du har en viss del som kommer gå åt okej okay, och sen kanske du har en eller två som går fantastiskt då, som gör att det, är det som helhet blir en väldigt bra affär. Ja. Hmm. Vilka investeringar, än så länge, som du har gjort? Vilka är dina största lärdomar från de investeringar du har gjort? Eh, det är nog egentligen... Både positiva och negativa. Om det är någonting, det här är jag så glad att jag gjorde, eller det här var... Uff, I efterhand ska jag aldrig ha gjort det. Jag skulle kunna säga två saker då, det är absolut inget revolutionerande på något vis. utan Den ena är Warren Buffett-grejen. Ja. Köp. Äg dem länge, under lång, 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 lång tid. Och sen får man aldrig glömma att du har inte förlorat pengar förrän du har sålt dem. Mm. Mm. och Det är väl andra lärdomen. Skulle jag kunna dra ett exempel? Vara... Börja med den bara. Du ska få se en annan alldeles Jag är ett jättestort Warren Buffett-fan, så det här är jättekul att höra. Och jag håller ju med dig jättemycket. Och det jag, bara försöker, för jag är själv i den börsnoterade världen, och där är det ju så svårt att acceptera att det inte är en förlust förrän jag har sålt det. För att du har en daglig kurs som hela tiden liksom blinkar framför en. Medan i onoterade är det så tacksamt, att det finns ingen kurs. Det finns inget du kan ens sälja till nödvändigtvis, om inte det inte är någon som vill köpa. Jag håller med. Så, vad föredrar du? Börsnoterade eller onoterade investeringar, generellt sett? Jag höll på att säga något snuskigt. Det går, ja. det går inte att svara på Nej. vad du föredrar. <laughs> Utan, <Nej. laughs> Båda har sina tjusningar. Ah, okay. ja. uh, ah, men det, det är ett bra tips. Vad var det du skulle säga som inte uh, var en dålig investering? Eller dålig. Nej, det är dålig. Ett bra exempel på det jag sa kan ju vara den här Bank. Det var en sån grej som stod ju länge i 70 kronor. Och... Ja. Sen stabiliseras sig runt 59-60 kronor och där någonstans eh, gick jag in, för jag trodde eh, på den. Så att det var hade jag under lång tid flera hundratusen i, i förluster. Men det ser man, liksom, håll ut, håll ut, håll ut. Den är inte uppe på den nivån än, men den har verkligen växlat ut och, och gått bra. Så att, du har inte förlorat pengarna förrän du, du har sålt den. Men då måste du vara det här som vi, det måste vara som vi sa innan, att det ska inte vara pengar du behöver, utan du måste kunna ha dem under lång tid. Ja, ja. Eh, liksom, är börsnoterat, Upplever du att det är någon skillnad i onoterat eller börsnoterat? Vad är det, man... det är ju galen skillnad. Ja, vilka skillnader upplever du? På ett vis är all information offentlig. Ja. i ett börsnoterat. Och på ett vis är det absolut inte det, för att det finns så mycket de inte får säga Nej, eh, på grund av börs, eh, börsregler. Upp, jag har ju själv upptäckt nu när jag, jag jobbar ju eh, lite grann inom den här reliance koncernen som är ett börsnoterat bolag. Då. Och det är väldigt mycket information som inte går att säga eller går att prata om för att det är kursdrivande i en eller annan form eller insiderinformation. Eller, Mm. Och det, det problemet har du, har du alltid i, i börsbolag, men samtidigt så får du väldigt utförliga kvartals eller halvårsrapporter och, och sådär. Men om alltså ser från en startup så är det ju, du är aldrig hundra på vilka siffror du kan lita på. Utan Där får du verkligen gå på den här klassiska magkänslan med att ja, det får vara en... en, en åtminstone ha en affärsidé om vi ska ja. ha så. Då. Men det är, det är ändå personerna som du investerar i. Mm. Verkligen så att det verkligen är personerna som, som du investerar i. Du måste tro på dem. Ja. Skulle du säga att du är en... Gillar du risk? Ja. Du gillar fortfarande risk mycket. Ja. ja. Liksom... Med det sagt så skulle du veta att jag spelar överhuvudtaget inte. Nej. Nej. Och det har inga, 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 inga religiösa skäl. Men, eh, det är liksom, jag, har aldrig, jag har aldrig förstått mig på det. Jag har varit i Las Vegas i vad det nu kan vara 15 år i rad eh, för att det ligger en av världens största eh, bilmässor. Eh, eller varje år. Så vi har varit där och...ja, med Strands helt ja. enkelt. Jag tror jag har spelat för maximalt under dessa 15 år, 10 till 15 dollar. Stoppat in en maskin bara för att göra det. Liksom. Ja. Jag är <laughs> helt ointresserad av den typen av spel. Varför var det det första du tänkte på när du kom till Risk? Ja, det är för att det är egentligen det beror på vad man menar när man säger risk. För, att risk är en, för mig är det alltid en kalkylerad risk. Ja. Självklart är det en risk. liksom det är väl som en fallskärmshoppa, det är en risk varje gång han hoppar, Man en skicklig och duktig fallskärmshoppare, Man har ju kollat sin utrustning 10, 20, 30 gånger innan han hoppar. Ja. Och lite, lite Lite likadant När jag. jag har tagit mina största risker i livet, de har varit, vill jag ändå påstå, väl kalkylerade, men också lik, förbannat lika farligt som liksom att Det är farligt. Och ja. riktigt. Men, och man behöver den där risken. Risken är ju... Eh, vad skulle man säga? Nästan makes enda, you sharp. Ja, yeah, makes you sharp, men det är också enda anledningen till varför man kan få den här avkastningen. Att du behöver offra, du behöver liksom tänka till. Bra sagt. Eh, men Det var bara så intressant att det var just gambling. För jag förstår kopplingen. Alltså Det är många som... Eh, som gillar risk och tar ut det genom att gambla. Mm. Antingen gambla på gambling eller kanske gambla på aktier. Alltså mm. för att man inte tänker efter varför man köper aktier utan gå på det som är hett. Lyssna på vad andra säger och bara köper det som just nu är upp 10% eller 50% eller 100%. Det är ju lite gambling i det. Så Riskkomponenten kommer alltid finnas där vare sig man vill eller inte. Men att kalkulera och tänka till är ju det som gör att man kommer förbi och att bara förlora pengar. Utan till och med också tjäna. Upplever jag det som i alla fall. Låter mycket klokt. Ja. Är du en sparad eller slösa person? Lever du ett sparsamt liv? Du, det kändes ändå som att du tänkt mycket på vinst och sådär. Nej, jag är nog en slösa person. Ja. Om jag ska vara helt Varför behövde du tänka efter så länge? Nej, men jag är, det, är, det är ungefär samma sak som du frågar mig. Med, med risk, jag är slösa men jag har... Eh, jag har alltid, jag vill jag påstå, haft koll. Liksom, koll ja. på... Jag har aldrig INTE haft pengar, om du förstår mig Aldrig råkat ut för något Har tvättmaskinen gått sönder om man var 21 år och hade en liten ettåring hemma, så kunde jag betala för den. Okay, ja. men, och, men du har också unnat i andra grejer än tvättmaskiner? Absolut. Ja. Vad, vad är det mest onödiga du har spenderat pengar på? Eh, bilar och klockor. Bilar och klockor. Ja. men bilar kan du ändå hävda att det är lite sådär konkurrens och jag måste känna till marknaden. och lite så det är ändå fordonsbelysen jag du har med. Det är fantastiskt lite extrahus som sitter på en Ferrari, det kan jag säga. <laughs> okej. <Okay. laughs> ja. Och klockor, bara för att det är kul, bara för att det är... Ett, ja, jag vet ett... jag faktiskt inte var det kommer ifrån, men jag har samlat klockor i många, många, många år. För inte till början, men kanske inte så dyra, och idag kanske är något dyrare. Men kan, kan det vara den här statusgrejen, alltså lite den här... Ja, eh, det, många associerar klockor med status. Man kan betala otroligt mycket för en klocka. Mm. och att Vill man ha den vill man ha den här revanschen, jag ska visa dem klockor kan Jag vara tror exakt. att det är en blandning av det, och det ska jag inte förneka en sekund. för Jag har ingen gjort, inte gjort någon djupare analys utav det. Men samtidigt, det är lite grann som jag också, att jag gillar det där speciella. Och så hantverket, liksom. jag, ja. jag, jag kan gå igång på det. Liksom. Att det är en, en schweizisk tillverkad klocka. och du öppnat upp en sån och tittat in i Det är helt magiskt att en människa kan göra det tycker jag. Ja, ja jag, jag, jag kan förstå det. Ja. Eller en Ferrari där allting bara bygger på känsla. Alltså total känsla men kvaliteten är totalt rutten. Ja. Jag älskar det. jag är samma sak ja. för mig. Och alltså det är som att kliva in i ett engelskt bibliotek men när rasar var tjugonde mil. Liksom, så, så är det bara. Aj då. Tror, tror du de kommer att göra elbilar? Det kommer de ju aldrig att göra va? Vem? Ja, någon av de här sportbilarna. Båda har, ju, har redan börjat. Jaguar är jag redan stora på det, och, och Ferrari. Och, hur får du ut ljudet då? Hur får du ut känslan nej, i samma grej? Får väl göra som alla andra, får vi fejka det med en liten högtalare. Ja. <laughs> <laughs> ja, det kanske är det. Vad är ditt härligaste minne kopplat till pengar? Första gången jag flög helikopter över Grand Canyon, tror jag. Du har du gjort det fler gånger låter det som. Ja, det Första gången du flög helikopter. Varför då, var det? Då, då grät tingen? jag. Ja. Då jag faktiskt. Bara för att nu, ja, jag har lyckats åstadkomma att jag kan betala för det här? Ja, ungefär så. För det, det, det var ett stort ögonblick kan jag tänka mig? Jag tror mig. inte det... att det var själva helikopterfärden i sig. Det var väl lite, lite sådär att när jag byggde upp Strand så var det ju som för alla andra, några riktigt tuffa år. Liksom sådär, riktigt tuffa år. Man har inte ens plockat ut inkomst. Och, ja. Men så började det gå bättre och sen så eh, första året, och eh, inte haft semester på flera år heller. Sen första året när jag och en kollega eh, eh, åkte över till USA och skulle vara med på den här mässan i, i Las Vegas på Sema. Så tog vi, om det var, kommer inte ihåg några fyra eller fem dagar ledigt efter eh, mässan och gjorde en roadtrip där ute i öknen. Och det var så. Dels har du inte varit ledig på flera år, jag hade småbarn hemma och var helt slut. Och, eh, och att kunna göra det, liksom, att vi åkte bara rätt ut i öknen. Vi hyrde någon, vad det nu var, någon Camaro cab, det var 30 grader varmt och vi lyssnade på amerikansk country. Och vi köpte någon helikopterfärdare. och flög över Grand Canyon, den billigaste som bara fanns. Men just den feelingen att nu har det vänt. Liksom, att jag hade råd att vara ledig några dagar. Jag var i USA och jag kunde flyga helikopter. Det var... Kanske till skillnad från året som var innan. När Jag körde omkring i en gammal bil för 11 000 kronor som jag fick stanna och byta bromsar på för att bromsoket fastnade var och 50 000 mil. Och, ja. det var en stor, kontrasten var så stor. Ah, just det. Kontras kontraster det säger är oftast... Så att Det var det jag tror Jag är ett av de finaste minnen jag Jag älskar det också. Kontraster. Att mm. försöka söka efter det. Ofta är ju... En, en, en enkel kontrast man kan ju ta är att vara obekväm. Att man, är, man lever ofta ett ganska bekvämt liv. Alltså generellt sett många gör många det. Att bara testa var lite obekväm. Mm. Hur spännande det kan vara. Exactly. Och sen då att man lever ett okej, okay, drägligt liv. Att få faktiskt uppleva den här... Wow, nu har vi lyckats komma någonstans. Det är kontrastet också. Ja, om du är bekväm Och, och, och spelar in podd så kan du sitta där hela dagen och sen så går du på salsakurs på kvällen. Så <laughs> kanske du känner dig lite obekväm. <laughs> det här är en jättesjuk story som jag har här nu. Ha? Jag gick på persisk dans igår. Det låter som magdans. <laughs> alltså, det var min blivande fru. Hon, hon sa till mig att jag ska gå på persisk dans. Hon är eh, från Iran. Eh, och så uh, tänkte Jag bara så att ah, jag vill också gå på det. Så jag bara, kan, kan, Får jag hänga med? Och Hon kollar kollade på mig och sen sa hon ja, okej okay då. Ja, okay. Och Sen ställde jag inga mer frågor. Sen när jag väl kom dit så insåg jag att det var väldigt mycket magdans och det var ju väldigt mycket feminina dansrörelser. Jag var den enda killen i den där danssalen. Det var kontrast. Det får bli en high five ja. Men jag tyckte det var jätteroligt. För mig var det fantastiskt. Det var, det var väldigt uh, out of the box. Mm. Är det på din Youtube-kanal nu också? Eller? Nej, men du, vi har startat en Tiktok-kanal. Ja, vi funderar, vi snackar lite om att kanske skulle göra. Persisk dans i Tiktok. Ja. <laughs> Shoot, man. Men, ja, vi får se. Kanske blir det. Kanske blir. Det var ett roligt minne. Kontraster. Vad är, vi ska tillbaka till en röd tråd. Ja. Vad är det sämsta ekonomiska rådet du har fått? Eller Vad är den, vad är den sämsta så här, vanliga tips som du hör folk säga om pengar? Mm. Spara i vägen till framgång? Eller? Ja, men jag tror att egentligen, om vi nu inte pratar... Jag tror att, jag ska inte, ingen, ingen särskild person, utan mer kanske så här allmänt om vi tittar på bankväsendet, ja. så är det väl att de är de väldigt, många gånger förespråkar väldigt låg risk, men det blir också väldigt låg eh, avkastning. Det är det ena. Det andra, om vi ändå ska prata om bankväsendet, så är det väl en, en hyggligt unik inställning jag har haft under alla år som har tagit Strands och koncernen väldigt långt. Det är att pengar det är som vilken produkt som helst. Alltså, nu pratar vi bankens pengar. Ja. Det är precis som att du skulle köpa en -transport. Du vill transport Du vill ha så bra service som möjligt, men vill betala så lite som möjligt. Så då kollar du med duell du kollar kolla med Schenker, du kommer kolla med Postnord. Exakt likadant ska du göra med bankerna. Du ska betala så lite som möjligt. För de, Deras enda uppgift är att sälja pengar för lite mer än vad de är värda. Det är, det är så de tjänar pengar. Ja. Men det är väldigt få som inte, de fattar inte det. Så att, Än idag, det finns unga människor, som man sa förr du vet, som kommer in med mössan i handen till banken och tror att det är någon statlig institution. Det är det inte. De säljer en produkt. Och vad de än råder dig till att köpa kan jag säga. Det är det troligtvis det sämsta för dig. För det är det de tjänar absolut mest pengar på. Ja. Du kan inte gå in på SEB-banken och så ber de fråga “Vilken är den bästa Sverigefonden?”. Vad tror du de kommer att svara? En ja, av deras egna? Absolut deras egna. Alldeles oavsett om det är det eller inte. Ja. För att det är den de tjänar pengar på. Och det är, deras, det är inget fult gjort av dem. För att det är ett företag. SEB SC, är ingen statlig institution. Det är ett företag. Deras jobb är att tjäna så mycket pengar för företaget och deras aktieägare så att de ska rekommendera sin egen produkt. Det är likadant om du går till Nordea eller Swedbank. Eller sådär. Det har ingen betydelse med vilken bank det är. Ja. Men just när du ska in och förhandla med din bank så är det, ska du vara det hårdaste som du bara potentiellt kan vara. Och du kan ha med dig 5, 6, 7, 8 offerter. Och det var, jämfört om en gång så gör du om det ett varv till. Jag hade inte kunnat bygga Strands på det viset som jag gjort utan att ha gjort det. Vi har betalat fant. Fantastiskt lite för pengar. Utan att gå in på några detaljer, i och med att det är ett börsbolag, så kan jag säga att vi hade lägre räntor på Strands ja. än vad det här börsbolaget har idag. Så det går att vara riktigt tuff. Liksom. Förhandla, ja. Förstå att det är en produkt bara Det är en produkt bara. Det är, ja. det är en produkt. Ja. Det, är, det, är bra. det är ett bra, jättebra medskick. Det gav mig några tankeställare också faktiskt. Alltså, du kan man, ta med det som privatperson, Kan du ta det till dina bolån. Det är ja, precis samma sak. Det är det jag menar. Alltså, du, du får inget här. Men hos oss får du ett litet mervärde. Så här, ja. Vi ger ju detta och detta också. Lite Ja, Pensionsrådgivning. Ja, det finns ju inte en liten bank som du inte kan få pensionsrådgivning ja. Ja, så, Nej, du, det finns nästan inga sådana mervärden. Nej. nej, men jag förstår det. Att det är en produkt de säljer, de ska ha en bra marginal på den. Det är väldigt konstigt om man tänker så här i Stockholm, eller Göteborg eller de här storstäderna där du har bostäder som kanske då, eh, trillar iväg och kan ligga på mellan 5 och 25 miljoner eh, kronor där folk har 80-85 lånegrad på det. Och så, eh, Skillnaden med att förhandla riktigt riktigt bra och att förhandla väldigt dåligt kan vara 0,85-1,45 till i ränta. Och det kan låta fantastiskt lite, om du räknar på den mellanskillnaden de på 10 miljoner och sen säger du att jag är beredd att ta det för jag gillar Andreas på SE-banken. Ja. Är du helt sjuk i <laughs> huvudet då. jag gillar aha, så Andreas på Han är värd 45 000 om året utav dina skattade pengar. Ja. På riktigt? <laughs> nu har jag aldrig träffat Andreas på jag vet ett, inte. Jag, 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 Förlåt att jag bra. brann igång. Nej. Nej, men det, det, den är jättebra. Det känns som att där har, det är en del av framgången att eh, vrida och vända på allting. Utvärdera alla kostnader. Se om man inte kan få bättre. Alltså, oavsett om det gäller banken eller om det gäller andra typer av leverantörer. Inte bara acceptera. Det var banken du gick igång på, men förstå att allting är en produkt någonstans. Allting är och en allting produkt. Allting kan förhandlas. Och så Uh, även eldavtal, mobilabonnemang, även... Liksom mobil allt. även allt. Uh, ja. Det måste fortfarande vara en vettig affär för ja. båda två. För att ett, ett avtal som är dåligt för båda, det vet alla, det, det ja. är katastrof. Liksom. Så Det måste vara en vettig affär för, för båda två. Men så länge det är det, så är det egentligen bara att tänka att... Vill jag att den, Det finns alltid en kaka i mitten som är mellan dig och leverantören. Ja. Nån av er kommer få störst del av den kakan. Glöm det här med 50-50. Det, det är ju ungefär som kommunism. det funkar okay. bara i Teori, det funkar inte i praktiken. Så glöm att ni ska få 50-50. Nån kommer få en större del utav den. Ska det vara du ja. eller ska det vara dom? Ja, ja. Om du får välja? Nej, men jag ger det hellre till dom. Nej! Bara det själv. Exakt. Ja, det, det är ett jättebra tips. Alltså, se till att utvärdera förhandla. Du, du är väldigt bra på att uttrycka dig, att sälja in det också. Det har ju hela med det, liksom att du, du är väldigt talförd. tänker jag. Uh, för någon som inte är lika talförd, hur ska, man, hur ska man våga ta den fighten? Det kan vara väldigt väldigt, väldigt saklig. Alltså, det är ju egentligen inte idag. Kan du, du kan ju i stort sett e-maila eh, e dig till... eller... <laughs> appar dig till eh, samma sak som jag säger. Alltså det handlar mer om att jämföra. Att nu har jag fått det och det härifrån. Eh, vad får jag från er? Ja, och sen fortsätter du och fortsätter. Och fortsätter. Och du, du ska inte bara prova på ett ställe, utan på många. Och Det går fort. Det går jättefort. Ja, ja. Det kräver nästan ingen energi alls. Bara gör det. Ja. Ja, det är ett bra tips. Mm. Jon, vi har pratat massa pengar. Vi har pratat företagande, entreprenörskap och lite allt däremellan. Eh, vi skulle säkert kunna prata i all evighet om det här. Det är ett ämne som berör många Det är ett ämne som många har starka åsikter om. Och Jag tackar jättemycket för att du delat dina tankar. Och del. det Tusen ja. tack för att jag fick komma. Hit. Stort tack för att du var här. Och Till er lyssnare, hoppas att ni har fått med er en hel del tankeställare. Och som sagt, Gå hem och förhandla med banken. Det finns alltid en del att tjäna där. Med det sagt, vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao! Tack.